välkomna till den här pressträffen. I torsdag så avslutade vi socialdemokrater vår säkerhetspolitiska dialog och i fredags så presenterades den säkerhetspolitiska analys som alla riksdagens partier har deltagit i. Och idag har vi socialdemokrater i partistyrelsen gjort vår analys och fattat vårt beslut. Och vi socialdemokrater anser att det bästa för Sveriges och svenska folkets säkerhet är att vi går med i NATO. Och det här är ett beslut som har fattats efter mycket noggrant övervägande. Ett ställningstagande för NATO, det innebär ju att vi är beredda att frångå en säkerhetspolitisk linje som Sverige har haft i olika former i 200 år. Det är också en förändring i förhållande till den linje som vår partikongress beslutat. Och för oss socialdemokrater så är det tydligt att den militära alliansfriheten, det har tjänat Sverige väl. Men vår slutsats är att den inte kommer att tjäna oss lika väl i framtiden. Det är inget beslut som man fattar lättvindigt, men vi måste förhålla oss till verkligheten så som den faktiskt ser ut. Och när verkligheten förändras, då ska vi fatta de beslut som krävs.